Mina förväntningar för i år är att vi ska spela en bättre fotboll än förra året. Gärna ta lite fler poäng också, men bättre och tempostarkare fotboll. Det blir säkert flera att tampas med, men på förhand nämns ju lag som Halmstad och en del andra som kommer med i toppen. Det är säkert någon som överraskar också, men Halmstad känns som på förhand som att de har fått behålla ganska mycket och har mycket allsvensk rutin med, så att de blir säkert tuffa att tas med. Jag har inga dolda talanger. Jag är dålig på att spela gitarr, det gör jag gärna. Och när jag får tid någon gång. Men jag är dålig på det, så det är ingen vidare talang. Men det försöker jag med emellanåt. Och idag är det 28 dagar kvar till seriepremiären. Så köp er biljett på Sirius Fotboll e-biljett.nu.